Hej bloggen, hur mår ni? Jag kollade nyss igenom min video och jag såg att, eller jag hörde att jag lät jättetäppt om näsan. Och det är jag liksom, så att jag varnar er för er som blir irriterade på sånt. Jag har ju såhär pipig röst. Plus att jag är jättetrött, jag har haft en jättelång dag, så därför ser jag såhär död ut. Så jag ville bara hoppa in och se det. Idag så tänkte jag göra en video som, jag vet inte om jag har gjort det förut, men jag tänkte faktiskt prata om Yves Rocher. Jag tänker berätta lite om deras produkter, om vad jag tycker om dem. Men först och främst tänker jag visa er tre nya produkter som jag köpte i helgen. För helgen dag, då när jag var i Göteborg. Och första produkten som jag köpte är en ögonsminksborttagning. Och jag älskar den här. Jag köpte den här förut och den var slut, så jag köpte en ny. Jag testade den här från Garnier ett tag, men jag tyckte inte om den. Alltså den var ju, den tog bort smink, men den här var mycket, mycket mer effektiv. Den är lite dyrare, men den är ändå bra liksom, så det är värt det. Och den varar mycket längre än den från Garnier, för den från Garnier, den togs ut alltså ganska fort, för att man var tvungen att använda ganska mycket. Andra saker jag köpte, det är också en gammal favorit, och det är deras blåa mascara. Den har inget speciellt namn tror jag, men den är känd för att borsten är typ 360 grader, tror jag, jag vet inte. Men den är jättebra, jag älskar den, för att den får ögonfransarna, som ni ser så är den stängd, jag har inte öppnat den än. Den får ögonfransarna att, vad heter den? Ja, de blir liksom separerade och långa, och jag har faktiskt fått längre ögonfransar på grund av den här. Alltså det står på deras hemsida att den ska göra att ögonfransarna blir längre. Men mina ögonfransar har blivit längre av den här, och jag älskar den, man behöver inte smycke. En till grej som jag köpte, fast den har jag aldrig köpt förut, så det var en ny produkt för mig. Det är ett löspuder med färg. Och med löspudret så kommer det ett sån här pad som man har till ansiktet. Men jag brukar liksom inte använda den, jag använder liksom vanlig borste. Så därför är den helt ny. Och jag har ju använt den här i ungefär en vecka nu. Och vad jag tycker om den är att jag tycker att den är jättebra, för att den är liksom lätt mot huden. Den är inte så såhär, alltså så här tjock. För att varför jag slutade med foundation, flytande foundation, var för att jag kände att det var lite för tjockt och jobbigt för min hud. För att jag behöver inte ha en så tjock, så, alltså min hud är inte, jag har ingen akne eller så här jättemycket finare, alhamdulillah. Utan jag behövde bara någonting lätt som skulle göra att, liksom att min hud ser mycket finare ut, plus att jag vill att det alltid ska vara liksom samma färg. För att, jag vet inte om man ser det, men jag har lite mörkare panna än liksom resten av mitt ansikte. Men med den här så ser hela mitt ansikte ut som liksom en och samma färg. Så jag älskar den, och det jag älskar med Yves Rochers produkter, speciellt de här till ansiktet, det är att de luktar, alltså, de luktar så himla gott. Det finns ingenting som luktar som dem. Det finns liksom inte såhär, vissa produkter brukar lukta typ lukta vanilj, vissa brukar lukta typ bakverk, men jag vet inte. Alltså de luktar för gott, och det sjuka, och jag har överdrivit det, det sjuka med den här, det är att jag har inte så mycket på liksom på mitt ansikte. Men det sjuka med den, det är att när jag har den på mitt ansikte så känner jag lukten. Och jag är ganska känslig mot stark parfym. Men den här är inte så, det är att man mår illa för att det luktar hela tiden, men det luktar såhär bara gott. Förstår ni? Så att någon skulle kunna komma och lukta på mitt ansikte och så liksom bara, förstår ni? Så den luktar så gott. Till och med när man har den på ansiktet. Två också av deras grejer som jag brukar använda och som jag börjar gilla faktiskt väldigt mycket. Det här är deras bronzering. Och det står blush natural, så egentligen är det ingen bronzing, men färgen är i alla fall brun mot det, alltså mot det så död, det är så kall brun. Jag kan inte säga att den är grå hållet, men inte heller åt det orangea hållet. Jag vet inte om ni ser någonting whatsoever, men som ni ser här så är det lite kladdigt, men det är för att jag har skrapat ut här och lagt foundation här, för att jag ville testa få den här att bli så här flytande och göra contouring som är flytande. Men jag har testat mycket contouring och jag tycker att det enklaste är verkligen alltså att ha puder istället för flytande. Och det jag gillar med de här, det är att man behöver inte så mycket alls. De är väldigt pigmenterade. Alltså det luktar för gott, jag kommer grina. Det är en rosa blush och det är mammas.
Men jag tycker att färgen är lite för rosa för min del. Jag gillar med att det ska vara lite sötare, förstår ni? Den här är liksom skrikrosa och hon har ju använt sönder den som ni ser. Det är typ spegel i mitten. Men den här luktar också jättegott och den här har mamma haft jättelänge. De två har vi båda haft jättelänge och de håller ju fortfarande färg, lukten, kvalitet, allting. Förstår ni? Så man känner inte att man har haft dem länge. Alltså det här är ju deras, alltså det här är en kajal, en brun kajal. Vi har faktiskt använt den här till mina ögonbryn för att de är mörkbruna just nu. Och den här, det är typ som att jag inte har. Förstår ni? Alltså den passar perfekt för mina ögonbryn. Och jag använder den liksom till det istället för mina ögon. Och den är jättebra och den är så här pigmenterad och jag tycker jättemycket om den. En till grej som jag gillar av deras grejer. Jag gillar deras greppglans men jag kan titta något just nu. Och jag gillar deras parfymer. Det här är mammas parfym. Jag har också parfymer av dem, jo. Jag gillar deras parfymer. Det här är en av mammas parfymer som hon är väldigt varsam med. Hon använder den typ aldrig. Alltså använder den typ på högtider. Jag vet inte varför. Men jag gillar deras parfymer. De har så här söta lukter. Men också så här ganska starka. De har så här bra lukter. Och de brukar faktiskt ha jättebra erbjudande. Så det är ofta att vi får liksom parfymen gratis. Eller halva pris eller så. Så jag gillar deras parfymer också. Men någonting som jag verkligen inte gillar med Yves Rocher. Eller av dem jag har testat i alla fall. Det är deras liksom, alltså ansiktsborstar. Den här borsten, den är mjuk och sådär så. Om man kollar så. Men när man lägger foundation med den här på sitt ansikte så blir det som ränder. Och det går liksom inte att... Alltså jag har ju en från H&M som kostar typ 80 kronor ungefär. Den här kostar kanske 150 eller någonting. Och den där är jättebra. Det verkar ju alltid så blandas in. Men det här liksom, det blir så här ränder av liksom borsten. Så jag rekommenderar verkligen inte den här. Oftast så får man den här med, alltså en foundation. Så det är ingenting man brukar betala för. Men jag tycker inte ni ska köpa den här. Jag rekommenderar H&M's borste. Ja, det var de sakerna som jag tänkte visa er. För att det är de sakerna som jag dagligen använder från Yves Rocher. Och som sagt, Yves Rocher finns på hemsida. Och det finns även i Stockholm och i Göteborg. Så gå gärna in på deras hemsida. Den här videon är inte sponsrad eller någonting. Men jag tyckte att det vore kul att prata lite om ett märke som jag verkligen tycker om. För att alla deras produkter är liksom bara naturliga. Och de varar länge. Och de, alltså Yves Rocher har alltid jättebra erbjudanden. Så du får alltid typ såhär någonting för typ hälften av priset. Hoppas att ni gillar videon så hörs vi någon annan dag.